God afton och mycket välkomna till denna, den första tävlingen i den nya serien Musikfrågan kontrapunkt mellan de nordiska länderna Danmark, Finland, Norge och Sverige. Den första som äger rum i Malmö och den första som går i färg. Utgångsställningen när vi nu börjar denna aftonens föreställning är, som ni kan se på tavlan, att Norge och Danmark har varit flitigast i elden hittills och ligger på 4 respektive 2 poäng. De lag som tävlar idag, Sverige och Finland, har ännu inte fått någon poäng, men torde få det idag, åtminstone något av dem. Med anledning av att det är Sverige och Finland som tävlar är alltså domare Rena från de två återstående länderna, och som domare sitter i högsätet Christian Lange från Norsk Rikskringkasting. Vi hälsar honom hjärtligt välkommen. Hej hej. Och vid hans sida från København, Carl Bjarnhoff. Vi också hälsar honom hjärtligt välkommen. Som värdinna som ska sätta upp siffrorna efterhand som de strömmar till oss. Medan Sverige och Finland ser vi Ingrid Hagelberg. Mycket välkommen. Domarina har redan dragit lott och den har utfallit på det sättet att det är det svenska laget, eller finländska ska vi säga, laget som ska svara först på de tre första frågorna och sitter alltså här ute på estraden. Jag ber att ni nämner era namn för att påminna därom. Nils Holmqvist. Kai Kavanto. Anders Ulves. Mycket välkomna mina herrar. Och här inne i buren sitter det svenska laget som heter från början från vänster till höger. Sven Kruckenberg. Anna-Lena Norlander. Lars Högbom. Mycket bra och tydligt, det hörde vi. Hur har ni det där inne? Är det varmt? Nu är det rätt varmt. Är ni fyllda av spänning? Ja. Det är vi alla här, för nu ska det bli intressant att se vad som händer. Vi har väl ingenting annat att syssla med än att gå direkt på tävlingen. Och jag får be om programmets nummer 1. Mina herrar och vänner, har ni hört detta förut? Det är i så fall rätt länge sen. Mm-hmm. Spelar ni inte sådant i Helsingfors? Inte för närvarande i alla fall. Detta var ju italiensk opera. Det var italiensk opera, men icke av den som brukar anses vara den allra största mästaren på det området. Nämligen?
Alltså icke värdig. Icke värdig, nej. Men utan den som brukar anses vara näst störst. Jaha, det kan tänkas att somliga anser det. Och du, då menar du för din del? En som levde in på detta århundrade, eftervärdig. Jaha, nämligen? Jag menar Puccini. Puccini, ja. Det är riktigt, det var det. Men vad var det av honom? Nu kommer knepigheterna. Detta bör ha ingått i ett tredelat verk. Mm. Som heter Trittico. Är ni överens om det? Eller ska vi snart säga att det är ur en kort opera? Det kan jag inte riktigt hålla med om. Jag tycker den är rätt lång. Eller relativt lång. Ja, det är en som bara till 98% är skriven av Puccini. Nej, det har jag inte riktigt reda på. Nu får jag säga att jag tycker att han har skrivit allt. Ja, men ska jag försöka med uteslutning? Ja, ja, vilka utesluter vi då? Vi kan lämna Tosca, vi kan lämna Bojen, vi kan lämna Butterfly och vi kan lämna Torandot. Just det, de fyra tar vi bort. Vad återstår? Då är det nog en som också är tonsatt av en annan, av en fransk tonsättare. Jaha, till och med av flera stycken franska tonsättare. Vad kan den då heta? Vi håller på med Manon Lescaut. Just precis, den är det. Nå, när tillkom den då? Den bör ha uruppfötts 1893. Ja, det är riktigt. Alldeles riktigt. Den blev färdig komponerad 92. Men vilken akt är det? Första. Första akten. Börjar den så hela operan? Det minns vi. Är det inledningen eller i mitten eller mot slutet? Här var en polonesaktig dans först och därefter en kör med. Ja, ja, det var en solist. En student som heter, vad då? De Grue. Nej, han talar till honom, men själv heter han Edmond. Ja. Och han frågar varför den andra ser så ledsen ut, den studenten, och det beror på olycklig kärlek. Och då svarar han att det vet han inte, för han har aldrig varit kär, så han vet inte om det har varit lyckligt eller olyckligt. Det är inledningen till operan. Mycket bra svaret annars. Ja. Nu ska vi se om kontakten här är god. Ni hör vad jag säger? Ja, det gör vi. Nu vill jag höra vad ni säger. Ja, vi säger väl att detta var början av andra akten av Bohème av Giacomo Puccini, som utspelar sig på Café Momus. Ja, ni har svarat en sak rätt, och det är Puccini. Men där har ni blandat samman tingen. Och det hörde vi att ni sa högt, det gick ut det som ni resonerade i början, och då tänkte jag, ja, så är det inne på det galna spåret, tänkte jag. Nej, det är en helt annan opera. Jag vet inte vilken akt det är då. Vilda Västern. Nej, det är inte. Nej, utan. Ja, då måste du. Ja, Madame Butterfly är väl närmast till i så fall. Varför är den det? Det finländska laget har plockat bort både Butterfly och ni plockade bort Tosca också. Manon Lescaut. Vad sa? Manon Lescaut. Just den. Mm. Nu kom ni på det. Då är det snarare första akten. Ja, det är precis så. Den börjar, ja. Vi är med det som sjunger. Vad heter den där studenten där i början på torget i Amiens när de ska vänta på diligensen från Paris? Vad heter han? Som inte är de Grieux. Som blir kärlekshjälten, utan hans vän, studenten, som frågar honom varför han är så ledsen. Han heter Edmondo heter han, ja. Jaha, när ungefär komponerades den här operan? Ja, det måste vara 1893. Ja, då hade den urpremiär och den var färdigkomponerad 92. Herr domare Christian Lange, vad säger du? Jag säger att Finland kom ju väsentligt mer direkt på det. De svarte ju egentligen inte något galt. De resonerade sig pent fram både till Puccini till Manon Lescaut. Och för att det var första akt, att det var komponerat i 1893. Så jag syns allt i allt så bör de ha 5 poäng. 5 till Finland. Ja, mens det svenske jo var nok så meget rundt omkring på andre kanter, og så ble litt grann styrt inn på Manon Lescaut, kan man jo si. Så mer enn 3 kan vi ikke gi til dem. 5-3 til Finland i begynnelsen. Og vi går nu genast videre til programmets andre nummer 2. Varsågod.
Kände herrarna igen detta? Nej, inte så vi kunde placera det direkt, inte. Nej, då placerar vi det indirekt. Men just det, så där allmänt sett så lät det som tidigt 1800-tal. Ja, det är riktigt. Ja, alldeles riktigt. Från det tyska språkområdet. Vad sa du? Från det tyska språkområdet. Ja, alldeles riktigt. En tidig romantiker. Jaha. Troligtvis var österrikare, jag är inte tysk. Jaha, du är alldeles på rätt väg, det var trevligt att höra. Nå, vi är med den man som du nu avslöjar. Franz Schubert. Franz Schubert är det, ja. Ja, det var ett av hans kammarmusikverk. Ja, för vilken besättning? Det var troligtvis en vanlig stråkvartett. En vanlig stråkvartett. Han har skrivit rätt många sådana. Ja. Det har ju många ett 10-tal att välja på. Ja, ett 15-tal till och med. Som jag tror till och med ett 19-tal, men jag tror inte det är mycket mer än 15. Men i alla fall, det är ju alltså en del att välja på. Vilken tonart gick den i? I moll. Ja, men vilken moll? Det finns det ju diverse moller. Ja. Ingen av er har absolut gehör. Nej. Ska vi hugga en moll i farten så där? Jag tror med A. Men det ligger mycket nära. Kanske G då? Jaha, just det. G-moll. När ungefär tillkom den? Den var inte hans allra tidigaste kvartetter, inte? Nej. Utan den var skriven på 20-talet. Ja, inte riktigt. En liten bit ner av 19 hade utan. Om jag säger att han var... att han var 18 år. Hur När skulle det vara då? Nej. 1800... Han var född 1797, inte sant? 97, ja. Det blir 1815 då. 15 ja. Blev det just då, ja. Och han skrev den här kvartetten på 8 dagar. Hela alla satserna. Vilken sats var det? Första satsen. Ja, alldeles riktigt. Jag tycker ni har resonerat där mycket fint fram till detta. Bereder detta några svårigheter? Inte tonsättaren i varje fall. Nej, för det var väl Schubert. Det var väl Schubert, ja. Och det var en stråkkvartett, inte någon av de mest kända, A-moll och D-moll och de där. Nej. Nu är det så att Schubert, han växlar ju så mycket mellan dur och moll så man har lite svårt att... Och... Ja, det var ju mycket moll i det här. Det började med moll, och då får man nog kalla det. Men vi har bestämt oss för att ta en mollkvartett i all hand, nämligen G-moll. Det är rätt, Gustav. Alldeles, moll. Det kom ni fram till med detsamma, det var ju trevligt att höra. Just det, G-moll, vilken sats var det? Första satsen. Första satsen, ja. När kan den ha tillkommit? Den är rätt tidig, jag skulle tro omkring 1815. Exakt 15. Bravo! Ja, det är med sex för det. Ja, de är det. Och det andra fem. Ja. Jaha, det här var ju intressant. Vad säger Christian om detta? Du, jag ser att jag syns det var riktigt flinke bägge två, det är vi eniga om. Och de svenske bör ha 6 poäng. De visste ju allt det som var av betydning där. Till och med tonarten gick de rätt på. De finske gick lite mer omkring. Men och speciellt var de ju lite usikre på när den har blivit tillskrivet. Men jag syns 5 poäng ska de ha. 5. Svenska laget har knappat in lite på försprånget. Så vitt jag kan finna står det nu alltså 9 till Sverige. Och 10 står det väl till Finland. Gör du inte det? Ja. Det kommer där. Ha, Ingrid Hagelberg har nu satt upp de rätta siffrorna. Och vi går genast då till programmets nummer 3. Der Fa
Hunderttausenden, die sich umher wieder mich, die sich umher wieder mich legen. Auf, Herr, und hilf mir, hilf mir, alle meine Feinde auf den Backen und zerschmetterst der gottlosen Zähne und zerschmetterst der gottlosen Zähne. Bei dem Herren findet man hin. Man Hilfe. Und deinen Segen über dein Volk Sela. Und deinen Segen über dein Volk koppla bort buren vid detta för att höra så mycket för att det var en knepig sak. Ni har kanske aldrig hört det förr heller. Men knappast, nej, det tror vi inte. Det tror vi inte. Men det var rätt så gammalt musik var det i alla gammal fall. Gammal musik, hur pass gammal? Före Bach i alla fall. Ja, jo, före Bach. 1600-talet. Ja, 1600-talet, det stämmer. Och någon gång i mitten av 1600-talet. Det skulle man nog kunna säga. Jag säger inte närmare, men ni kanske kommer det närmare sedan. På första halvsidan av 1600-talet eller andra halvsidan av 1600-talet som denna mitt ligger? Det kanske vi lämnar så länge. Ja, vi lämnar det så länge. Ja, det var. Du är taktiker. Men en tysk text med religiöst innehåll. Ja, var det här rör sig om. En stor man på 1600-talet, vad kan driva för en? Det fanns många som började på samma bokstav. Jaha. Ja, vilka en var lite större än de övriga. Men en var lite större. Ja. Och det skulle ha varit Heinrich Schütz. Schütz, ja. Det är alldeles riktigt. Heinrich Schütz. Just det var det. Och han har ganska många sådana serier alltså med solister. Ja, vad kan de heta? Han hade Geistliche Konzerte. Ja, han. Precis. Just det. När ungefär kan detta ha tillkommit? Ska vi vara riktigt noga så är det Geistliche Konzerte andra bandet. Ja. Antagligen... Han hade just då varit här uppe i Norden och reorganiserat ett hovkapell i en huvudstad. Vilken stad då? Schütz. Vet ni inte om att han var i København hos Christian den fjärde? Tre gånger kallades han dit för att sätta pli på det danska hovkapellet som blev ett av världens främsta kapell just tack vare det. Och efter återkomsten från den andra resan till København skrev han detta.
och han lämnade Köpenhamn den andra resan 1638. När skrev han då detta, får jag intresserad? 1639 eller 40. Ja, det gjorde han. 1639 skrev han detta, ja. Det gjorde han. Ja, jag vet inte om ni ska behöva säga lite mer om detta. Det tycker jag inte. Ni har sagt skits. Vi har kommit fram till årtalet. Och ni har sagt kleine geistliche Konzerte, ja. Jag kan tala om att texten är ur Saltan, och det är den tredje salmen detta är hämtat ur. Jag ligger och sover, heter den på tyska. Jag lade mig och somnade in, heter den på svenska. Tackar. Vi tar in buren. Vad ska vi säga om det här stycket? Detta är rätt långa stycke. Det var Heinrich Schütz. Ja, det var det. Och den heter Ich liege und schlafe, precis som den började. Ja. Men vad ingår den i för någonting? Vad heter den serien av verk som han har? Ja, vi tror att det är geistliche Konzerte. Alldeles riktigt, ni tror rätt. Då återstår uteslutande ett cirka årtal. När kan han ha skrivit det här? Ja. Har du skrivit upp det på pappret där? Ja, men det är inte säkert det är dom. Ja, så nej. Du har skrivit ett felaktigt årtal på pappret. Då kommer han säga ett annat. Mm. Jaha. Ja. Försök nu. 40-50 någonting. Ja, det är mycket nära 40, det måste jag säga. Det är det närmaste 40 man kan komma, skulle jag vilja säga. 39. Nämligen? 39. Ja, precis. Ja, vad har nu domarna kommit fram till? Jo, vi har ju kommit till det att vi var ju fantastiskt imponerade allerede över våra finska vänner. Att de gick rätt på 1639. Likväl så vi vill inte göra någon distinktion, bortsett från det att de sa akkurat 39, men de andra sa alltså 40. Så var ju allt samman så gott, och detta är ju en så pass sjelden hört musik, vill jag tro, för folk flest, att vi har bestämt för 60 bägge två. 60 bägge två. Det var väl vackra domar och musik. Det blir, så vitt jag förstår, alltså 15 till Sverige och 16 till Finland, som alltså fortfarande leder med en poäng. Och nu ska lagen byta plats, och under tiden skulle vi ha ett sällsamt mellanspel. Jag kan tala om för den publiken som inte är van vid våra svenska spexare, framförallt inte lundaspexarna, att det blir utdrag av ett mycket berömt lundaspex som heter Ilion. Där, det må man veta, i de övriga länderna, liksom på Shakespeares tid, även kvinnorollerna spelas av män. I detta Ilion parodierar man Sköna Helena och Iliaden. Paris och Menelaus och Sköna Helena och allt detta. Och den kvartetten sjunger en mycket, mycket känd och berömd kvartett som sedan också har utnyttjats musikaliskt av Giuseppe Verdi, om ni kan känna igen den. Varsågod, mina herrar. Ack, min ställning är fördömd prekär. Du som är mitt hjärtas drottning, mina känslors vilda brottning har mig drivit ända till förtvivlans brant. Det är bara båg, det är sant, jag svär. Nej, det är bara båg, det är sant, mina känslors vilda brottning har mig drivit ända till förtvivlan. Landsbrand. Min bäste prins, jag djupt beklagar, jag har lagt beslag på damen. Mitt prat med hej behagar. Vi har sprucket i tentamen, för Gud er och svetsjöna. Jag trivs bra i Hylens. Bravo, nu är det slut på ski. Vi reser hem. Jag har lagt beslag på damen. Mitt hjärta står
Tacka herrars växare, kapellmästaren, Tasse från Völkre. Tack ska du ha för att du har hjälpt dem med denna instrumentering. Hej, du är Achilles va? Achilles i basen och du är Paris. Och din sköna Helena, alla Birgit Nilsson, Knut Borglin. Hej, hej. Och Kjell Stenström, som, vad var du? Du var Menelaus, ja. Och ni två har ju varit gamla karnevalsgeneraler i Lund också, så det är ett tränat garde. Dessutom, intressant nog, de representerar fyra olika generationer av spexare i Lund. Jag tackar hjärtligen för denna fina opera-parodi, alltså rättare sagt, det är ju detta som verkar originalet. Jag får tacka. Jaha, därvid har sålunda lagen hunnit byta plats under detta märkliga mellanspel ur spexet Ilion som tillkom mitt under andra världskriget, närmare bestämt 1941. Vi går nu till tävlingens fortsättning. Ställningen är mycket knapp till Finland, 16 mot 15 för Sverige, och vi hör programmets nummer.
Där tonade det bort och vi tar bort den säkra lampan och frågar laget från Sverige, vad kan detta ha varit och vad är det fortfarande? Alltså. Ja, vi har väl kommit överens om att det var Mozart. Ja, det är riktigt. En violinkonsert. En violinkonsert, ja. En av de tidiga. Ja. B-dur. Ja. Konserten. Ja, vad är det för nummer för den då? Nummer, ja, är det ja, ska vi ta ettan först? Ja, det är rätt. Ettan, ja. Det är rätt, det är Mozarts allra första violinkonsert. Mm. Just det, i B-dur. Och vilken sats? Första. Ja, när kan det ha tillkommit? Ja, tycker jag 1770-talet först och främst. Ja. Och den första hälften, men exakt, han var väl 19 år har vi för oss. Ja, vad kan det då ha? 75. 75 och 19 år, alldeles för pritt. Och Köchel 207. Bravo, bravo. Kan du alla Köchel-nummern utan till? Ja, men jag vet inte vad de hör ihop med alltid. Ja, men du kan inte placera dem, men du kan dem utan till. Ja, upp på 600-talet, 620-någonting. Vi har en 26. Man i redaktionen här, han sitter där gömd och heter Gunnar Söderbäck. Han har varit med och sätter ihop det här programmet tillsammans med Per Estrén och mig. Och denne Söderbäck, han kan alla Köchel-nummer. Han kan alla Deutsch-nummer och alla tänkbara nummer jämte två telefonkataloger utan till. Jaha, nu tar vi in Finland. Vad säger herrarna? Ja, det här var vinklassicism. Ja. Det var det. Och skrivet före år 1800. Ja. Sannolikt på 1770-talet. Ja, alldeles riktigt. Av en herre som ändå ännu inte bodde i Wien. Ja, var bodde han då? I Salzburg. Ja, det gjorde han. Nu är väl alldeles klart vad det var för en gubbe. Wolfgang Amadeus Mozart. Just det. Och här hette det sannoliken på denna komposition skrev han själv Die Amadeo Wolfgango. Alltså precis tvärtom. I omvänd, omvänd följd. Jaha, alltså. När kan det ha varit då? Du sa du inte 70-talet? 1775 skulle jag säga. Ja, det är exakt. Vad är det för en komposition då? Det är en av hans tidigare violinkonserter. Ja, det är det. Det är den, någon del av de två första. Vilken av dem? Den i B. Den i B, säger Nisse här. Vad sa du? Den i B för... B, ja. Bertil. Ja. Just det. Vad kan det vara för nummer på den då? Ett. Ja, det är nummer ett. Och kanske nummer 208. Ja, näst upp till. Var det 7 eller 9 då? Ja, sjukt. Men vad är det för sats? Har vi sagt allting annars? Nej, satsen fattar den nu. Ja, har vi sagt, ni har sagt Mozart, ni har sagt ja. Vad det är för en konsert och tonart och nummer. Och ni har sagt 1775, det sa ni va? Ja. Vilken sats är det? Första. Första satsen, alldeles. Ja, hak du Christian. Ja, ni är sin... duktiga. Ja, fantastiskt. Och sedan vi nu just har haft spex så får vi ju nu få sexta till båda två. Till båda två igen? Ja, ja. Det är mycket framstående lag och mycket framstående domar som ni hör också. Fortfarande ligger så vitt jag alltså kan anteckna rätt. Vad heter det? Finland en poäng före. Med alltså 22 poäng. Och Sverige har alltså 21 poäng. 21 poäng borde ju egentligen vinna, är det inte så? Men det är inte så här. Det får vi se vad som händer kan. Vi går direkt på programmets nummer 5 alltså. Varsågod.
Det är en massa, ja, säger du. Läcker vi lampan till buren? Ja. Jag tycker du ska försöka. Ska jag ta den? Vad säger herrskapet från Sverige? Ja, det var ju... Vi tyckte det var musik för barn det här. Det var det. Av Béla Bartók. Jaha. Kallad just för barn. För barn, ja. Och det var någonstans alldeles i början av den cykeln. Den består ju av en väldigt lång rad små korta stycken. Hur många då? Ja, en bra bit över 50. Ja, 85 var det ursprungligen. Men så reviderade han dem sedan. Och då blev det kvar, tog han bort 6. Så det var 79 kvar. Om vi nu ska säga det. Men jag tycker knappt ni behöver säga vilka nummer det är här. För det kan man knappast begära. Men man, ja, det, måste... det är i varje fall alldeles i början av den samlingen. Ja, men nu är det att det finns två samlingar för er kinder. Ja, alltså början av den första samlingen. Första samlingen. Vad bygger den på för några melodier då? Från vilket land är de melodierna i allmänhet hämtade? I första samlingen. Andra samlingen är hämtade från ett annat land. Mm. Den första samlingen bygger på... Det rimliga är ju ungerska. Ungerska, just det! Första samlingen bygger på ungerska folkmelodier och andra samlingen på slovakiska. Men det var rätt som du sa, att det var första samlingen. När ungefärligen tillkom detta? Ja, han höll ju på ett tag med det här. Vi har fastnat för året 1908. Ja, det är rätt. Det är alldeles riktigt. Och så reviderade han de som jag sa, tog bort 6 stycken. Det gjorde han just sitt dödsår, nämligen vadå? 45. 1945. Ja, jag kan inte finna annat än att ni har svarat rätt på allting. Jag skulle möjligen kunna tillfoga att det är nummer 4 och 5 först, samt nummer 10 och 11 sedan. Och den heter Pillowsdans, den första, det är kuddansen. Och så kommer en till som heter Play. Och så kommer Children's Dance. Och slutligen kommer en sats som helt enkelt bara heter Lento. Men det är alltså 4 stycken ur denna första samlingen, 4 kinder för barn, som bygger på de ungerska melodierna som du har sagt. Och årtalet var exakt rätt också, 1908. 45. Jag måste säga att de här lagen är så duktiga så att det går fortare än vi hade trott. Vi hade trott att här skulle bli mycket längre diskussioner på detta svåra program. Men det går fort undan det här. Vad säger herrarna? Och här kan vi ju trösta dig med att det ser ut att bli en lite längre diskussion. Ja, jag vill inte trösta mig. Jag ska snarare trösta er. Men vad ska vi ska vi börja med geografi eller med namn? Vi kunde gärna börja med geografi. Eller varför inte med tid också? Som herrarna vill. Vi tycker att den här musiken, fast den var så snäll, så är den något nyare än den låter. Ja, det är riktigt resonerat. Och vi vill försöka komma fram till vårt århundrade. Ja, utan tvivl, ja. Och geografiskt så vill vi söka oss en bit österut från... Ja, hur lång bit? Ja, åtminstone öster om Österrike har vi tänkt oss. Eller, ja, det kan man ju kanske säga. Eller söder. Eller lite söder, sådär, ja. Vad skulle det vara då? Det landet skulle vara Ungern. Det landet skulle vara Ungern, ja, mycket riktigt, ja. Jaha. Och det är en komponist som kan vara mycket snäll också. Jaha. Fast han vanligtvis inte är det. Det är nämligen. Och det är Béla Bartók. Alldeles riktigt. Ja, ni resonerar mycket trevligt. Ja. Och här hörde vi folkvisor, tyckte vi, som bas för det hela. Jaha. Folkvisor från vilket land då? Det kan ha varit Ungern, det kan ha varit grannlandet Rumänien också. Ja, men vad var det? Det var ett av dem. På något vis lite mindre ungerskt än rumänskt, det är den här gissningen, men... Tycker du det? Men nu, kan, ja, nu var det sannolikt ungerskt sen också. Ungerskt skulle jag nog tro att det var. Ja, du har så många blodblandade. Just du, det. Du har lite kontakt med det, att det var... Du tycker att det var ungerskt, ja. Vad heter den här samlingen? Han heter Ungarische Bauernlieder. Ja, vem var det som sa att det verkade... Folkslieder. Ja, men för vilken kategori människor, eller vad vi ska kalla det? Mycket små människor. Mycket små människor, ja. Som kallade barn. För barn, ja. Vad heter samlingen? Ja. Vad heter samlingen? Du sa det ju alldeles Ungarische, nu. Alltså Ungarische... Du sa Kinderlieder. Ja, för kinder heter det. Ja. För barn. För barn heter det. När ungefärligen kan han ha skrivit detta? Det var på 30-talet.
ärligt talat var det faktiskt lite tidigare. Rätt mycket tidigare. Det var... Alltså det här för kinder, alltså det är två häften. Ja, det är två häften, ja. Ja. Det ena är med ungerska och det andra är med slovakiska. Och ni har redan sagt att det var det första häftet, så det har vi klarat undan. Ja. Men när skrev han dem? Det var tidigare än 70, men då alltså början på 20-talet alltså, men kan det vara... Nej, inte ens så sent som 20-talet, utan det var till och med före första världskriget, minsann. Ja, det var det. Men så reviderade han dem under sitt dödsår, när var det då? 45. Nej, 45, ja. Men när skrev han dem ursprungligen? När han skrev 85 stycken? Omkring 110 då, antagligen. Ja, lite tidigare bara. Ja, det är ännu tidigare. Ja. 8. Ja, just det. Nu ska vi se vad ni har svarat på. Att det heter Pillow Dance och Play och Children's Dance och Lent och det där, det tycker jag inte ni behöver veta. Att det var nummer 4 och 5 och nummer 10 och 11, det behöver man inte heller veta. Men ni har svarat, ni har kommit fram till att det var Bartok. Ni har kommit fram till att det var Fyrkinder för barn alltså. Och att det var första volymen som byggde på ungerska folkmelodier. Ni sa 1908. 8 till 9 skrev han den färdiga och avslutade dem med en revision, alltså som vi tidigare har sagt, först under sitt dödsår 1945. Jag tror ni har svarat på allt. Vad säger domarna? Jo, domarna må ju se att en del av det som du nå till att finna, det var det strängt att svenskarna som fortalte dig. Detta med 1908 och sånt, det nämnt överhuvudet inte finne. De begynte på 30-talet och så gick det till 20-talet och så gick det till 10-talet. Men likväl, de svarte fann sig fint fram till Bartok. De sa att det var ungarsk musik. Och väl, alltså titeln kom ju också sånt så småningom. Men vi finner det rimligt att se 6 poäng till Sverige och 4 till Finland. Detta blir ju en originell omsvängning. Då ska vi se vad detta betyder. Det betyder att Sverige nu står på 27 om jag räknar rätt. Vad säger Ingrid om det? Jo, det tycker jag är lite bra. Och så står Finland på 26. Det är fortfarande bara en poäng som skiljer. Men nu är det svenskarna plötsligt som leder. Förlåt. Jaha. Efter min regnestav så ska det bli 28 och 20... Är det det? 25. Sverige hade från för av... Nej, om flans, nej, det är riktigt. Det är mig som töver. Ja, det är mig som töver. Så då har vi räknat rätt då på våra papper här. Alltså, det står till Sverige 27, va? Ja, 26. Och 26 till Finland. Ja. Ja. Jaha, det var ju en originell omsvängning och nu blir det ju verkligen spännande, för nu kommer vi till kvällens, vågar jag påstå, riktiga nöt. Varsågod och hör på det sista numret, nummer 6. Thank you.
Där slutade den satsen och vi kopplar bort buren. Har härskapet hört det här förut? Ja då. Ja, så missan. Vad var det då? Alltså det är ju ett sånt tema som kan dyka upp i andra sammanhang, folkligt tema. Men det här förekommer i alla fall i en sak av Rimsky-Korsakov. Jaha, det är nämligen riktigt. Symfonin antar. Alldeles riktigt. Symfoni nummer två även kallad. Symfoni nummer två även kallad, alldeles riktigt. Hur många har skrivit förresten? Ja, tre som kallas så. Ja, det är riktigt. Ja. Och detta är den andra av dem. Antar heter den. Vad betyder det? Ja, det är en efter en orientalisk saga. Det är väl något namn? Ja, det är en beduinhjälte som även var skald. Han fick önska sig flera stycken saker därför att han räddade en gasell undan en rovfågel. Och då visade sig gasellen vara drottningen av Palmyra som förde honom till ett sagoslott där han fick önska sig tre saker. Och vad önskade han sig? Jo, hämndens njutning. Det är mycket orientaliskt, barbariskt. Hämndens njutning. Och så den fullkomliga maktfullkomligheten. Och så kärlekens njutningar. Och när han blev trött på kärleken hos drottningen så blev hon arg på honom så hon kysste honom till han dog. Också en död i skönhet kan man säga. Vilken sats var detta? Ja, det skulle vi ta slutet någonstans. Slutet på en sats, ja. Ja. Och alltså, detta är just maktens sats. När han berusar sig av maktfullkomlighet och kärlekslycka. Slutet på första satsen. Mm. Slutet på... Andra satsen. Slutet på, vad säger du? Säg tredje då. Ja, han har ju sagt det. Ja, då säger vi det. Ja, slutet på tredje satsen. När ungefär tillkom den här då? Ja, det är ju opus 30. 34 någonting eller när skrevs den? Nej, 34, det är Capricious, men det kommer lite tid. 1808. Nej, vänta, det är tid. Det är rätt så tid. Han jobbar länge på den. Han jobbade länge på den. Han reviderade den tre gånger efter ursprungsversionen och ursprungsversionen kom. Den måste ha kommit på 70-talet någon gång. Till och med lite tidigare. Till och med lite tidigare, ja. Nästan 69. Och till och med ett år innan 68. Skulle kunna bli 68. 1868, när var sista revisionen, vet du det? Han reviderade den både 76 och 97, men senast 1903. Ja. Ja, men jag svarar så duktigt, för jag måste säga att det här var en svår nöt. En ganska sällan spelad symfoni. I princip med det orientaliska släkt med Scheherazade. Mycket bra svaret. Ja, ni har väl inte... Tredje satsen som går i H-moll. Ja, mycket bra. Nu ska vi höra vad burlaget har att förtälja. Har ni hört det här? Burlaget är bekymrat. Ja, det var nöt det här, det medger jag. Vi har inte hört det här förut, så vi minns i alla fall. Men det lät väl som något som någon sorts stil i något sorts land. Ja, vi försökte hitta nationella särdrag i det här, men vi saknar egentligen... Saknar ni det? Ändå tycker jag det skulle ligga nära er. Jaha, men kanske vi ska österut en bit från oss. Jaha, inte så långt. Till vårt östra grannland, till Ryssland. Till Ryssland, ja, det tycker jag nog. Vad har vi för några att välja på det då? Ja, det här bör nog väl ha varit skrivet i senaste sekel. Eller också i senaste, med senaste sekel menar du inte det som du lever i själv? Nej. Nej, nej. Alltså det näst senaste. Jaha, 1800-talet, ja. Mm. När då ungefär på 1800-talet? Mot slutet av det. Ja, under senare hälften åtminstone. Men vilket decennium? Ska vi säga? Eller ska vi börja gissa på vad det finns för några ryssar? Att välja på. Det här var en ryss som var mycket skicklig. Även kompositionstekniskt och instrumentationstekniskt. Som också har omarbetat en del andras verk. Som även omarbetade andras verk, det är alldeles riktigt, ja. Det gjorde han. För han var den duktigaste i den gruppen, rent tekniskt. Vad säger du? Vi säger Rimsky-Korsakov. Nu kommer vi fram till Rimsky-Korsakov. Alldeles riktigt. Vad kan detta verk heta? Vad kan det vara för slags verk? Kanske någon av hans operor?
Nej, det var väl någon symfonisk rapsodi, någon symfonisk dikt av något slag. Ja, hellre symfonisk dikt, för han lutade mellan att kalla det symfoni som det blev och att kalla det symfonisk dikt. Men egentligen är det en symfoni. Hur många symfonier har han skrivit? Det vet jag inte. Tre, säger du. Ja, vilken av dem kan detta vara? Vi får gissa på nummer 2. Den heter någonting. Namnet Antar kommer till. Just det, ja, precis det heter den. Och den skildrar den beduinhjälte som fick önska sig någonting av drottningen av Palmyra tills hon kysste ihjäl honom. Jaha, när kan den ha tillkommit? Den bör ha varit... när levde den så var ungefär, vet ni det? Jag minns i slutet på... Ja. 70 eller 80 talet. Mycket nära 70 började han. Han började 2 år innan 70. Ja. Nämligen? 68. Han började 1868, ja. Och när gjorde han sin sista revision av detta verk? Han reviderade den 3 gånger. 76, 97 och 1900. När dog han förresten? Det var inte säkert. Det vet jag inte. Men han levde in i vårt sekel. Hur länge då? 1904. Han levde ända tills Béla Bartók började skriva de där fyrkinterna. 1908, ja. Ja, just det. Ja. Och jag tycker väl att ni har svarat så bra som ni kan. Ja, vad säger du? Finalen kan visa på en. Vad sa du? Finalen och denna symfoni. Ja. Vad säger Christian? Jo, vi har varit en smule... tvilende denne gangen. Det er ikke så lett. Det var jo et nydelig teamwork som dere to gjorde, eller dere fire gjorde. Og samtlige ting kom jo riktig fint frem. Det gjorde det, men allikevel så er vi nok stoppet opp ved at mer enn 3 poeng kan vi ikke gi til Finland, mens derimot Sverige bør ha 5. 5. 5 til Sverige, det betyder altså 32 sammanlagt om jag räknar rätt, och 3 till Finland är 29, en poäng som de känner väl till. Jaha, då får jag tacka så mycket för detta och har den glädjen att meddela att nästa sändning äger rum söndagen den 21 november i Helsingfors, där Finland på hemmaplan möter Norge. Vidare kan jag meddela att Sverige idag i program 2 klockan 22 sänder det första numret på programmet här, nämligen Puccinis Manon Lescaut i sin helhet, första akten. Danmark sänder i P1 23.05 verken av Schütz och Mozart i sin helhet, som vi har antytt här idag på programmet. Och Norge sänder 22.30 till 23.30 hela programmet, samt icke styckevis och delt några nummer ur programmet i sin helhet. Och som ni ser är slutställningen nu den att Norge fortfarande leder med 4 slutpoäng. Sverige ligger nu på andra plats med 2 poäng. Danmark ligger som 3:a på 2 poäng och Finland kommer därnäst. Och har stora möjligheter att revanschera sig på hemmaplan nästa söndag. Och jag får sålunda tacka för idag och önskar er välkomna till nästa tävling.